Gudrun, du får ju lämna Let's Dance här ikväll. Hur känns det? Ja, det känns ju tråkigt naturligtvis. Det hade varit kul att vara med en liten stund till och få göra den här quickstep och så. Men å andra sidan så tycker jag faktiskt att jag är väldigt nöjd med att jag har varit med så länge och att vi har kunnat jobba ihop så länge som vi har gjort. Och jag är faktiskt imponerad över att det har gått så bra. Att vi slog ut halva gänget här. Ja. Hur kommer det sig att du gjorde det då, tror du? Ja, delvis är det ju att vi har varit många tittarröster som vi har. Och vi har ju legat, ganska länge låg vi ju lite i mitten sådär. Nu har vi ju legat på nedre halvan. Men folkets röst är ju det som har liksom burit under hela tiden. Så det måste jag ju säga. Hur påverkar din medverkan i det här programmet, ja, fortsatta året här, valåret? Ja, jag tror att det här har varit en bra början. För mig har det varit en uppvärmning. Nu är jag fit for fight och ger mig in i valrörelsen. Kommer gå som en dans, tror jag. Ja, det kommer gå som en dans. Vi skojat och det sagt att Let's Dance övergår nu i Let's Vote. Det är den nya kampanjen. Ja, men alltså, vi har ju dansat in nu i väldigt många människors vardagsrum och de har sett en politiker som de är vana att se lite frena politiska debatter som en människa som har visat sig på ett annat sätt, och det tror jag är väldigt bra. Särskilt när det gäller just feminister, för det finns ju fortfarande fördomar om att alla feminister är på ett visst sätt och att det är lite, att man är lite arg och lite bitter och så. Jag tror att det är väldigt bra att fler förstår att feminismen handlar om mänskliga rättigheter och inte om någonting annat. Och att jag tror att folk har fått upp ögonen en del. Det kan inte finnas någon nackdelar med att vara med i ett sånt här program då? Jag tror inte det. Jag har själv ställt mig den frågan. Om jag minskar min politiska trovärdighet för att jag dansar på fredagarna, mitt svar är nej.